Välkomna till min YouTube-kanal. Här på YouTube. Idag så är hemma hos min kompis Albin. Han sitter där i fåtöljen och spelar Overwatch. Han är i Germany. Han väljer... Vad väljer han för gubb? Ready for battle, står det nu. Ja, det gör det faktiskt. Jenny. Ja. Vi tar en liten, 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 liten paus. Ja, vi måste, jag ska gå in, här ligger de Lego. Och här ligger de spel. Och allt möjligt. Här ligger Anneli och klippar lite grejer. Här ligger Anneli också. Här är någon med balkong. Vad tur. Jaha. Oh, nu ska jag gå in på Albis rum och visa lite grejer. Oj, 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 kolla. Men. Här är trummet. Ja. Vi tar jag lite paus. Det är bra, eller hur? Jag lever! Jag dör! Vad är den här? Så. Vad är det här? Jag sa. Vad hände där? Jag sa. Jag ska göra en video.